Och showen är vår. Och där var showen igång. Hej och välkomna till ett avsnitt av Jonsson och Kalles testpatrull. Ja, idag så ska vi jämföra lite saker. Mm. Och vad ska vi jämföra för något, Kalle? Idag ska vi jämföra produkter från Lidl, ett omtalat billigt varumärke egentligen. Ja, alltså en jävla skitaffär, alltså i min mening. Ja, precis. Vi är tveksamma. Vi kanske ska jobba med Lidl. Som det ser ut nu är att jag och Jonsson kommer sitta här och Kulan och Jonas har varit iväg och köpt produkter på Lidl. Alltså de billigaste produkterna de kan hitta på Lidl. Liksom. Ja. De kommer vi alltså testa. Jämföra emot riktiga liksom, alltså, kända varumärken. Ja, och schyssta varumärken. Och allting som går ut på är liksom, vi kommer försöka se om vi ser någon skillnad på det liksom. Ja, eller inte ser men känner. Smakar någon skillnad. Nu har vi mjölk här alltså. Kan jag anta. Alltså jag gillar inte att mjölk. Ser en vodka. Jag gillar inte att mjölk serverad till mig. Det känns snuskigt på något sätt. Det känns, alltså jag gillar att se när man häller ner drycken. Jag håller med. Jag är alldeles för paranoid. Det känns äckligt på något sätt. Jag vet inte varför. Ja, det känns mjölk också. Som en skola. Du vet så kul att drack mjölk i skolan. Ja. I sådana äckla repiga plastglas. Ja, och jag tänker bara du vet på den här äckla spenen som att dricka ner grejer i mitt glas. Ja, skål på det. Skål. Jag har samma på höger och höger. Ja. Mm, den är lite varm också. Det är ogant. Det är lite varm också. Okej, ska vi testa nästa? Ja. Okej, jag vet. Nej, jag tror inte jag vet. Jag måste stoppa efter. Ja, nu. Det här är asvårt. Men någon av dem är Lidl och den andra är Arla antar jag. Ja, exakt. Någon av dem är Arla. Den ena är sötare. Ja, det är så det är. Liksom. Och hur resonerar man då? Liksom? Jag tror, okej. Okay. Eller vi kanske inte ska hjälpa varandra. Nej. Två, tre. Vet du, olika? Ja. Jävlar. Nalle vann. Nej. Nalle kan för Lidl alltså. Okej, det vi ska testa nu till majonnäs. Så jag vet redan nu vilken majonnäs som vilken är. Så vi har ätit en del majonnäs som jag tar. Va? Ja. Jaha. Åh, vad det är vidrigt! Den kanske har fel. Jo, jag har rätt kanske. Jag vet. Åh, fy fan, det där var... Okej. Det var asäckligt ju. Nej men det är bra, det är bara rätt du behöver en pommes så bara lägga in lite majonnäs. Jag vet redan vilken det är så tror okay. Jag i alla fall. Jag kanske är alldeles självsäker nu. Okej, 3, 2, 1. Vi tar olika igen. Hur ska majonnäs se ut då? Ja, det är som det. Vadå, den här majonnäsen var ju svinäcklig. Den här, va? Tyckte du den här var ju svinäcklig? Nej den där smakar ju, den var ju mycket mildare än den där. I am the tomato. I am the tomato. I am the tomato. Jag har inte någon sill eller något sånt va? Oh, det här är spännande. Det här är spännande. Ja, det här är jävligt spännande. Det här är gott du. Okej, okay. Och den ena är alltså en billig Lidl tomat. Fan, det här är svåra grejer det alltså. Det här är sjukt svårt alltså. Det här är omöjligt. Mm. Den ena är... Jag vet vilken det är. Sluta, jag hatar när du säger så att det är inget roligt. Jag vet va. Jag vet vilken det är. Den här, vad heter det? Den ena är rund som fan. Och lite hårdare. Och den andra har en lite skönare form. Men den är jävligt mjuk alltså. Den är mjuk. Jag tar en tugga. Ja. Okej, jag testar den andra nu. Ja, jag tror jag vet. Alltså jag är osäker också, det är bara tomat liksom. Det är inte... Ja, jag vet inte. Och så har lite mer juice. Hur ska en lyxig tomat smaka? Där är näst. Nej, det är inte soft alltså. Den ena... smakar ju allt mycket mer. Jag kommer gå utifrån att jag tyckte att den ena var godare. Alltså den ena är godare än den andra. Jag kommer gå ut efterifrån vad jag vet. Okay. 1, 2, 3. Vi tog samma. Mm. Ni båda hade rätt. Ja. Nej. Det där, alltså jag kan mina tomater alltså. De odlas inte här i Sverige. Men jag vill kalla det så här. Grejen att jag var jävligt osäker på att på något sätt. Jag tyckte att den såg lyxigare ut. Mm. Ja, verkligen. Eller? Den såg lyxigare ut när den är lite så här avlång. Men jag vet att de säljer de här runda i så här plast. De var goda. De säljer de här i plastburkar liksom. De var goda de här runda. Mm. A turkey is a silly bird. His head goes wobble wobble. Okej, de här produkterna är... De är alldeles för olika och man kan känna igen den bra, eller den bättre produkten. Hur vet du det?
Kul han sa det. Så vi måste blunda. Vad är det för någonting? Det är skinka. Ja, det är det. Ta den där längst till vänster först. Vart ligger de då? Mitt på golvet? Ner med handen. Va? Jag har ju händerna nere. Jaha, ah, jag slutar. Jag känner mina fingrar, Jonas. Det, det känns som att det har varit korv på mina händer. Åh, min barn! Den ena, vänta. Okej, om du bara klappar lite. Ja, de är svettiga. Alltså. Känner du att den ena är strävare? Ja, de är läskiga. Nej, fan, det är det jag också. Jag kan bara äta nu, jag kan inte leka. Okej, vilken ska vi äta först? Jag har ingen luktsinne. Jag vet. Sluta, ja. Okej, vänta. Det, nej, det är inte en skinka väl? Eller? Jag tror det. Det är en korv med det liksom. Kulan garvar säkert på det när sjukt vet. Åh nej, är det nog sjukt alltså? Det är inte nog sjukt alltså. Fan. Det är skinka alltså. Ja, jag tror jag vet. Alltså jag kan direkt säga att den ena är ju god. Och den andra är inte god. Den andra är torr tycker jag. Den ena är god. Okej, ska vi... 3, 2, 1. Ja. Ja. Ja, den här man ser. Åh, vad vidrig. Man ser den vidrig jävla alltså. Fan, den är helt blek. Ah, jag har allting på fingrarna. det var kalkon. Ja, kalkon. Ja, det är kalkon. Båda hade rätt, ja. Det är som popcorn, det är som crack. Du tar en gång, du kommer back. Det finns gott om det sånt där. Så får vem som helst så gå whack. Ja, vi tar den med höger först. Sen. Ser man en skillnad på dem? Den var god. Jag vet. Nu går vi oss på vänster. Ja, vänta då. Känner du någon skillnad? Jag vet. Sluta. Jag vet inte, alltså, jag känner inte mycket skillnad alls faktiskt. Men jag tror jag känner någon liten grej på ena. Jag tycker den smakar exakt samma. Mm. Det är sjukt. 1, 2, 3. Är det rätt? Ja, det här var Lidl Popcornen. Jävlar. Det var för de smakade, det var några av dem som smakade lite för mycket alltså, smör. Du vet, så här, lite för artificiellt. Tycker du? Mm. Jag tyckte bara att de här smakade... De här smakar exakt som Popcorn gör. Helt ärligt, de här smakade, jag tycker de smakade exakt likadant. Bara att de här var lite mer typ salta och de var typ, det gjorde att de var lite godare. It's orange juice! Wow! Nu är det morgonjuicen som ska ner. Ohoho, morgonjuicen. Det här tror jag kan bli lätt faktiskt. Jag vet. Nej men den ena... Jag tycker den ena smaken var lite mer e-ämnen, det är bara nej alltså. Ja, jag kommer gissa direkt på, alltså jag vet inte riktigt, alltså båda är goda faktiskt, jag skulle kunna dricka båda till frukost. Ja, jag tyckte båda var goda. Ja, vi fick det. 1, 2, 3. Jag hade Jonsson rätt, var det här Lidl Jonsson? Den jag pekade på. Jag vann alltså. Ja, Jonsson vann. Ja, okej, okay. Då tar jag ledningen här, Kalle. Ja, men jag vill ändå bara dolkolla så att Kulan inte har helt fel igen. One for you, one for me, one for the teacher, one, two, three. Okay. Vilken vill du börja med? Börja med höger, som vanligt. Fan, det är skit alltså. Jag vet, jag vet. Det är äckligt alltså. Nu är det avgörande, det här, alltså, om jag kollar på den här filmen och inte tyckte det var spännande än, det är nu det börjar bli spännande. Ja, okej. Okay. Om jag inte har rätt på den här, då, alltså, då är det jävligt sjukt. Yeah. Det här är cirkel. Ja. Och det här är hjärta. Ja. Okej. Okay. 1, 2, 3. Båda hade fel! Ja, det är fel! Oh. Ja, för lite när jag tänker på det, då är det så här, när fan jag sett att de har sålt sådana här hjärtan? vi klarade det ju. Nej. Men vad snackar du om? Vi pekar på hjärtan. Ja, vi sa att de ah, okej, okay, att jaha, nej, jag menade att ring, aha, då är det steg. Jag har gjort exakt likadant. Jag vet. Jag vet. Nu är jag så kort. Det var alldeles så svårt för Kalle. Ja. Fan, jag ljuger inte, så nu är det lika. Ja. Jag gör det, jag ljuger inte, det kan jag säga. Va? Jag vann. Är du glad för mig? Nej, jag är inte, det känns det är så tråkigt. Alltså, visst man hade vunnit, men nu att de vinner på en missförstånd. Det är inte... Ja, då verkar det visst som att jag vann då. Alltså tydligen lite på fusk här. På fusk var det. Men det var i alla fall jag som tog hem där för att jag kunde höger och vänster, alltså rätt.
Och du vinner. Det är också ett kriterium när man ska köra. Du vinner med påsarna. Tack så mycket. Mm. Men det var allt för den här videon egentligen. Och vill ni se oss testa fler grejer så kommentera vad vi ska testa. Mm. Testa även här hemma under hashtag RMM Lidl Challenge. Ja, precis. Hashtag Lidl Challenge. Det slår alltså om dig. Hur du rör dig, hur du för dig fram. Har aldrig träffat någon som dig.